Många av er som är här idag tror kanske att jag eller stadsdirektören har det allra viktigaste jobbet i den här stan. Så är det inte. Det är ni som är lärare, ni som är skolans folk som har de allra viktigaste jobben för allas vår framtid i Landskrona och i Sverige. Så jag vill rikta ett tack till er för det som ni gör i er vardag. Vi börjar med Jessica Holmander för bästa kunskapsutveckling. Mimmi Thomsen som får priset för bästa prestation. Alexander Lammanen för prestation utöver det vanliga. Tove Bergman för bästa prestation. Anton Janke för bästa kamrat. Shedi Blom Osman för prestation utöver det vanliga. Jag tycker det är en vacker formulering. För prestation utöver det vanliga. Marco Ristovic för bästa kunskapsutveckling. Natalia Karabasevic för bästa prestation. Alena Filipovic för prestation utöver det vanliga. Joakim Rosengren för bästa kamrat. Mikael Pettersson för bästa kamrat. Martina Sjöland Koglovic för idérikedom, fantasifullhet och generositet. Molly, nu är det du. För idérikedom, fantasifullhet och generositet. Arbim Ferrati för bästa kunskapsutveckling. Kom in. Vad är det för pris du har fått? Jag har fått på bästa kamrat. Vem är det som har utsett dig till det? Det är en lärare som heter Jonas på Västervång. Ja. Trivs du på Västervångsskolan? Jag trivs jättebra. Vad vill du bli när du blir stor och gått ut skolan? Jag vill faktiskt bli som scenbyggare med teater och sånt. Och sånt. Ja. Molly, du har fått skolstipendium idag. Vilken motivering har du fått för? För idérikedom och fantasifullhet och generositet. Hur känns det? Det känns jättebra, jättekul. Och du fick en check också, hur mycket var den på? Jag har inte tittat, jag har inte öppnat kuvertet än. Men jag tänkte att jag skulle vänta med det tills jag kom hem. Marco, du har fått skolstipendium idag. Av vilken anledning? På grund av mina bra betyg. Och vilken kategori har du fått i? I bästa kunskapsutveckling. Och om jag har förstått rätt så har du inte bott i Sverige så länge heller? Nej, bara i 3 år. Vad ska du bli sen när du gått ut skolan så småningom? Kanske ingenjör eller något stort. Ja, jag blev nominerad av skolan. Jag visste inte om det. Gick inte rektorn och frågade vad det var. Hon ville inte säga något, men det är jättespännande och jättekul. Jag ska gå ut nian nu och sen så ska jag gå gymnasiet till Helsingborg. Samhällsvetenskap med mänskliga rättigheter som profil. Ja. Vad blir man då om man läser till det? Man blir allmänbildad. Man blir inte så mycket, men man får plugga vidare sen till någonting. Vad fick du för kategori? Som bästa kamrat. Vilken skola går du på? Kunskapsskolan. Nej, det blir gymnasiet efter grundskolan nu. Och då satsar jag på att gå fordonslinjen. Med inriktning på transport. Mm.